Hej och welcome tobacco! Virus är en handelsvara idag och när jag säger virus så menar jag elakartad programvara i alla dess olika former. Trojaner, Malware och annat sånt där. Det är en handelsvara. Man köper och man säljer virus. Virus as a service så att säga. Eh. Virus eller Malware rättare sagt är en handelsvara. Eh, beroende på vilken efterfrågan som finns på elakartad programvara så kommer eh, tillgången att förse efterfrågan tills dess att vi når någon form av jämvikt där eh, Tillgången och efterfrågan på hela kartad programvara har nått någon form av jämvikt. Eh, tillväxten i den här professionella cyberbrottsligheten och bedrägerier och grejer har drivit fram utvecklingen av just professionellt utvecklad egen tillverkad eh, skadlig kod helt enkelt. Många Moderna varianter av skadlig kor är designade för att nyttja vissa specifika produkter. Förr i världen så var programvara och attacker överhuvudtaget var ofta uts de var ofta skapade för att på något sätt kunna skoja till det lite grann så att säga med något företag. Men det där har ändrats. Nu är det otroligt mycket pengar med i bilden. Man vill sätta ett företag i spel. Därför är en av teknikerna man använder sig av hela kartat programvara för att på något sätt se till att sänka någon konkurrent eller vad det nu kan röra sig om. En keylogger kan du köpa dig på svarta marknaden, kanske 20 dollar för en keylogger. Om du vill ha ett helt botnet och använda det av för en större attack så kanske det kan kosta ett par hundra dollar. Priserna på de här ändrar sig hela tiden med patchnivåer av Windows och så vidare och så vidare och så vidare. Priserna går oftast ner hela tiden också men på mörka platser på internet så är det fullt möjligt att helt enkelt köpa den här typen av tjänster. Virus as a service. För att då skydda sig mot eh, elakartad programvara så finns det en del olika sätt som vi använder oss av. Eh, vanligast är nog att vi använder oss av signaturer. Vi tänker oss att eh, vi har någon form av databas med signaturer över programvara som som, som programvaran var när den släpptes från fabrik så att säga. Som ett fingeravtryck på programvara. Och dessutom ett fingeravtryck på hur kända virus kan se ut. Och nu använder jag virus som ett gemensamt namn för, ja ni vet alla de där. Ja men jag säger bara virus så menar jag elakartad programvara för virus är lättare att säga helt enkelt. Eh, när man Skapar, när man klickar på någon fil så ligger det i exempelvis Windows-fallet ligger en programvara som heter Windows Smart Screen som ligger och kontrollerar det du vill köra mot en vitlista över programvara som, som är okej okay att köra. Och Vill man köra eller inte den här programvaran som inte är vitlistad så får man en Fråga helt enkelt om det där. Nu är det inte bara Windows. De flesta operativsystem använder sig av en sån här teknik där du helt sonika har en signaturlista över hur ser virus ut och hur ser snälla programvaror ut. Och så kan man då i realtid kontrollera när programmet ska startas, om det är okej okay eller inte. <hör> Signaturdatabaser kallar vi de här databaserna som innehåller fingeravtrycken på både kända elaka program och kända snälla program. När nya virus upptäcks så brukar man ge dem ett namn och de här namnen är ju inte helt standardiserade men det har kommit, man har kommit så pass långt att man börjar ge dem någorlunda standardiserade namn de här elakingarna i alla fall. Snabla m brukar man till exempel ge på programvara som är på något sätt maskar som sprider sig med e post Snabla MM är massmail som sprider sig med hjälp av maskar eller med virus. Vi har Gen och FAM som definierar familjer av virus. Vi har FAM och förlåt, vi har Gen som definierar olika generationer av virus. Som alla annan programvara så är ju inte första versionen av ett virus alltid optimalt. Så det behöver vi också genomgå förändringar för att komma upp i version 2.0 så att säga. Så även i de fallen så har vi sånt där. Ordet mask brukar man använda för att indikera maskar, så även om det inte är helt standardiserat så finns det ändå en gängse form av namngivning av de här elakartade programvarorna. Man kan som vi har varit inne på lite tidigare använda en vitlistning och en svartlistning av programvaran. Vi kan till exempel innehålla en eh, distribuerad liten databas med hashvärden på dels program som vi vet om är skadliga och dels en lista med hashvärden program som vi vet om är trevliga och snälla och bara gör sin grej så att säga. Vitlistning, där lägger vi alla vita programvaror, alla trevliga programvaror och svartlistning, där lägger vi alla otrevliga programvaror. Eh, att skydda integriteten på en sån där databas blir ju naturligtvis väldigt viktig för om man skriver ett virus så vill man ju inte att någon ska råka kunna komma in i den här databasen och byta ut en elak signatur mot en snäll signatur för då kan ju viruset bara köra på naturligtvis. Så integritetsaspekterna är jätteviktiga i en sån här vitlistningsdatabas naturligtvis. Mer sätt att upptäcka dumma programvaror på skulle vara att göra juristiska analyser på det. Eh, vissa elakart elakartade programvaror kallar vi för så kallade zero day attacker eller noll day attacker. Det är attacker som är precis utkomna och fungerar just nu ända tills dess att en antivirusmakare har identifierat hotet och neutraliserat hotet. Den tiden mellan det att ett virus är släppt och en antivirusmakare har ett skydd för programmet, den tiden kallar vi för Zero Day. För att förhindra attacker som sker under den här tiden som vi kallar för Zero Day för att förhindra den typen av attacker så kan vi göra olika varianter av heuristiska analyser av programvara. Vi kan analysera koden som finns i programvaran. Eh, baserat på vilka instruktioner som koden ska göra så kan det här vara skadligt eller inte. Vi kan eh, låta programvaran exekvera först en gång i en sandboxad miljö, det vill säga en icke skadlig miljö. En miljö i datorn med höga väggar så att säga, där inget skadligt kan hända. Så det finns en del olika sätt man kan använda oss för att göra heuristiska analyser för att eh, ta hand om hotet före det blir ett riktigt hot så att säga. Nackdel med heuristiska analyser är det naturligtvis det att Ibland gissar man fel och då får du ett falsk larm. Eh, så, juristiska analyser är ju inte naturligtvis hundraprocentiga. Ibland gör vi fel, helt enkelt. Offline och online antivirusprogram. Ja, antivirusprogram har vi ju alla installerade på datorerna. Väl? Det finns ett par varianter av... Eh, av antivirusprogram. Vi kallar dem för online och offline i det här fallet och det är beroende på vilket sätt som vi arbetar med dem. Ett online antivirusprogram är ett antivirusprogram som är helt enkelt uppkopplat. Det kan vara en plugin till en webbläsare eller något liknande. Vi kan oftast inte konfigurera dem något vidare. De är som de är helt enkelt. Och ofta så är de gratis de här. Om vi å andra sidan tittar på offline-varianten så är det det som vi kallar för riktiga antivirusprogram så att säga. Normalt sett så betalar man en årlig kostnad för de här antivirusprogrammen. De finns installerade på datorn, vi kan konfigurera dem, vi kan göra massa saker, vi kan be dem att göra en virus och så vidare. Så de två varianterna vi har är online, som oftast är en plugin till en webbläsare och liknande, eller offline, som då är ett separat program som helt enkelt körs på datorn. När man har ett sånt här program, oavsett om det är ett online-program eller ett offline-program så, så dyker man ofta på begreppet karantän. Det funkar på det sättet att när en fil har blivit misstänkt att vara elak på något sätt så kan filen sätta sig i en karantän. Den här karantänen kan du exempelvis ha om, om du har en fil som visar ett positivt resultat efter en heuristisk analys och du har ett program som väntar på en uppdatering av signaturfiler till din databas i sådana fall så kan det här för tillfället osäkra programmet, programmet som vi inte vet med säkerhet om det är bra eller dåligt program. Så kan vi sätta det programmet i en karantän. I den här karantänen så kan inte programmet exekvera. Den ligger helt enkelt Sonica på disken helt offline så att säga skyddad mot åtkomst och yttre påverkan. Kan inte göra någonting med en fil som ligger i karantän. Uh, hur filen ligger, hur den befinner sig i den här karantä karantänen är ofta lite hemligt. Ofta är det en del av en företaget som tillverkar antivirusprogrammet, en del av deras företagshemlighet så att säga hur programmet ligger lagrat i den här karantänen så det kan man oftast inte veta. Men bra att komma ihåg i alla fall, en karantän är en plats dit vi skickar programvaror som helt sonika inte är helt hundra Sonica. Vi kan dessutom göra statiska analyser av kod och vi kan göra dynamiska analyser av kod. Tänkte ta lite skillnad på dem. En statisk analys av en kod den kollar koden utan att för den skullen köra koden. Vi kan kolla koden och se om den här koden finns i en vitlista eller inte. Vi kan scanna den med olika verktyg för att se om det här är en okej okay programvara eller inte. Vi kan plocka isär koden och se om den gjorde något skadligt eller inte. Det där är statiska analyser av kod. Till skillnad då från, hör och häpna, dynamiska analyser av koden. Det som händer i en dynamisk analys av koden är att vi övervakar koden, släpper ner koden i en sandlåda, det vill säga en plats på datorn där den kan exekvera utan att skada någonting. Och vi, låter göra den, vi låter den göra sin grej, vi låter den helt enkelt exekvera i sandlådan under tiden vi övervakar programmet och ser vad den faktiskt gör för någonting. Skulle det visa sig att eh, programvaran gör någonting elakt, då skickar vi den i karantän i väntan på att tas bort. Och gör den ingenting elakt alls, ja då kanske det är dags att vitlista den här programvaran. Så statiskt då tar vi vad ska jag säga? Då, då analyserar vi koden utifrån koden så att säga, medan dynamiskt då kan vi normalt sett köra koden och kolla vad den gör faktiskt. Så det där skulle vara skillnaden mellan statisk och dynamisk analys av programvara.